Då var det dags igen. Fiskehallen luktar fortfarande lax igen. Jag funderar på om vi ska rensa hela det här bygget. Är det någon som hoppar på military? Tror jag tror vi hoppar tre. Vi kan köra Giorgio. Men eftersom första och andra zonen är lite snabbare nu så får vi se till att röra oss mot zonen ganska snabbt. Vi måste gälla. Panna skadar 20 mer än alla andra. Är det sant? Ja. Är det sant? Abo! Det är så logiskt, alla fattar. Albert var alltså precis quick maths. Halloj! Här ligger en panna här inne. Blå markering. Kom in, kom ut. We can have look at zone. Men vi kan ju simma om vi bara simmar rakt 150 grader. Det är inte lätt att simma. Nej, det är bättre att röra sig bort till bron. Ja. Okej. Ja, men de kommer stå upprörda det där på bron och slå ihjäl oss. Ja, men då får det väl för fan göra det. Boing. Vindbryggan är ju nere nu ju, så det är perfekt för oss. Ja, alltså man vill ju absolut inte hamna här i den här stora vallgraven här. Nej, fy fan. Det är krokodiler och sånt där. Krigadiller menar du? Ja. Krigadiles menar du? Krigadojor, som det heter på medeltiden. Oj, nu finns det pilar efter oss också. Oj. Är det med huset? Slänger jag ned. Han är ute, vänster sida av muren. Han kommer springande mot dig, Tim. Längs muren. Han kommer bakom mig nu. Han kastar en granat. Flash. Oj. Ah, fuck! Det var figgen. Ah! Fuck me! Spring fram och slå dem! Nej! Han fick in ett slag på mig. Nej! Helvete! Jävla as! Hjälp mig här. Och jag har två pilar rätt igenom ansiktet. Vi blir slaktade, boys! Vi blir slaktade! The sign is coming as well! Vi måste springa. Han bara sot slåss mot Akai och Kattbjörn själv. Spring tillbaka till den lagkamraten, Habba. Spring tillbaka till den lagkamraten. Lever de då? Ja, nu lever de. Hjälp mig! Fan, han är här precis höger, Danny. Ja, men fuck, jag har inget Slå honom, boy. Ja. Hjälp mig inte. Nej, fan! Ja, men fuck alltså! Alla har ju crossbow. Ja. Vi är jävla... Vad nära jag slår honom. Vi är helt körda. Det är bara Habba som är kvar här. Habba, jag står... Fly, Habba! Det går på pannan! Det satte sig i pannan, Sonny! Oh my god! Var spring för ditt liv. Varför springer du rakt, Habba? Du måste springa zigzag for fuck's sake. Habba, du har detta. Med musen. Man kunde ju faktiskt springa jävligt snabbt på medeltiden. Ja. Jag kan säga att det är hårda sidigheter en bit bort också. Det är mitt problem. Ett jävla gäng gör ju masken. Shit. Simma i vattnet så kan man inte skjuta dig. Ja. Åh, jag får ont i magen om jag tittar på detta. De har sjunkbomber. Ja, det är han med melting fight. Bra fart på honom när han simmar baklänges eller? Alltså de här jävla örebroarna, fy fan vad de kör. Ja. Figgen och gänget alltså. De tar det på allvar nu. Vilket jävla självförtroende, riktigt storkuksaura på det gänget. Kattbjörn där nu också som fick jävla en jävel. En kvar i Tapes lag som håller på att sänka hela Polskis och Whippys lag. Bränner upp dem. Kom in nu mot stranden här så att du är beredd på zonen. Är det självmordsuppdrag nu då? Nej, göm dig. Sätter alltså bara en rätt igenom pannan också va? Papers har fått två pilar i bröst. Oh my god! Akai! Sänkte linken med en välriktad granat. Nu är det figgens igen, kommer med storkrux självförtroendet. Ner mot Papers Uncle Scrooge. Herregud! Vi drar en molle. Oj. Polska. Vi av ifrån laget och där har vi... Okej, knocked out Uncle Scrooge. Jävlar vad han kör med sina granater. Oh! Och där har vi Uncle Scrooge också. Figgen fixar honom, den sista. Och då har vi två kvar i Polskis lag. Vi har fem kvar i Figgens lag. Hela Stamsite och Matinbums lag. Och sen så har vi Habasut som kör en liten av... en liten solo-räd. Det här självförtroendet som jag ser från Figgens lag, det har jag aldrig sett förut. Det är helt fantastiskt att se. Figgen, han växer. Han har vuxit alltså. Ja, Kattbjörn är ju framme och viftar med kattdicken.
Gentemot Polski och Paypass. De håller på... De bara kryper omkring i utkanten av ena zonen. När jagade av kattbjörn. Paypass fick en pil i ryggen! Aj, aj, aj! Det här ser inte bra ut. Polski blir jagad av kattbjörn. Han får ett slag i sig. Paypass springer och jagar kattbjörn. Vi är ute och jagar katter. Där fick han ett slag i sig, kattbjörn. Ska Paypass eller kattbjörn får varann? Du kan ju resa dig upp, pappa. Okej, kom. De ser dig ändå. Akai är knockad. Nu är det bara Polski kvar med väldigt lite HP. Han är på väg att springa rakt in i ett mötande lag här. In vid trädet åt höger. Har ni överblicken? Ska Habba kunna lurka sig kvar till det bara är en mot en? Nej. Polski blir jagad av Figen. Figen har ett enormt självförtroende. Här gömde han. Han har dubbla crossbows, Figen. Vilken gear han har. Nu är det jakt. Figen själv mot Polski. Väldigt självförtroende hos Figen. Och Polski måste hålla sig undan för han har väldigt lite HP. In i huset. 11 lever för helvete. Figen springer och vävar. Jag tror det är bättre att stå upp Habba nu resten av matchen. Nu blir det snart möte för Habbas del. Han har folk nära sig. Ja, så du kan göra en quick escape liksom. Alltså det där ser inte klokt ut heller. Det är hårda stridigheter nu mellan resterande del av Figens lag och Matimbo bestämt sig ett lag. Matimbo blir snart nerplockad på jorden. Kattbjörn är knockad. Det är nu du bara ska skrika här och bara springa fram. Du har inga vanliga granater. Nu. Nej. Sventamark blir plockad av Junker. Nu. Han sitter där ju. Fuck. Nej, men Habba. Ja, men jag är dålig, okej. Okay. Underhandskastet. Fan ska man veta det? Han lyckades hila sig där, Polski. Ja, vi alla är ju för fan knockade här uppe. Herregud. Upp till det trädet där. Hela Figgens lag leder. Lever, menar jag. Jag leder då också. Polski och Figgen har fortsatta stridigheter. De har något uttalt med varandra. Och Polski har en panna på ryggen, men han vet om att det är flykt som gäller. Tabes liga på tre pers har åkt bort på bron vid den stora brostriden. Kommer de här. Nu är det close call. In i zonen först och främst. Var det du som träffade Habba? Nej. Oj, jag jävlar. Aj! Springer rakt fram. Habba ut i kanten. Där åkte Habba. Kärnabjörna, nej. En flash. Alla, ingen vet var de är. Figgen har 5 i sitt lag. Det är 5 mot 1 mot 1 just nu. Oj. Har vi Stamsite blir jagad, nerjagad av Junken här. Det är inte lätt för Stamsite och Polski PS nu försöker göra någonting av den här situationen. De samarbetar ju knappast. Polski får stryk, men de har fått ner Figgen ganska duktigt. Snart är Polski rökta. Springer i cirklar. Det får som att Alfa så stod istället och lotar Habba där. Polski får ett slag i sig och där åkte han. Och där åkte samtidigt den sista också, Stamsite. Det blev alltså Figgen som knäppte den sista segern. Akai med 7 kills, Junken 4, Kattbjörn 3, Figgen 2. Subben blev carried. Alla andra fick 0 kills. De dödade allihopa. Jävlar. Jag har aldrig sett Figgen och company vara så duktiga på ett spel för. Nej, fy fan. Ja, det är sjukt. Det är bara att gilla, prenumerera och kolla in alla andra deltagandes kanaler i beskrivningen, va? Speciellt Habba Sutt. Alla gör det. Ja, alla gör det. Alla kan göra det. Ha det gött. Hej. Hej. Hej då.